Det är inte alla som har en mamma som kommer hämta mitt i natten, Linda. Som nej, men din... jag kommer ju hämta min man också. Jag hämtade honom från Incontro en kväll. Liksom. Jag fick ju knöka in honom i bilen. Jaså. Det är inte så roligt. Nej, och det är, man, det är mycket att baxa också. Ja, då är man inte så nöjd med honom. Och vad var klockan då? Nej, det var ju bara 10:15. Alltså, då var... Och då var det dags att ge sig hem. Ja, herregud, det är underbart. Oj, oj, oj.